välkomna till Frihetsmorgon. Idag ska jag och Eva Donell gå igenom gårdagens nyheter. Men innan vi gör det så vill jag än en gång påminna er tittare om att vi inte är inte självklart kvar här på Youtube hur länge som helst. Så vi kommer att ryka. Och vill ni kunna följa oss, även om vi ryker härifrån från Youtube, så får ni gärna följa oss på vår kanal Frihetsnytt.se eller vår hemsida. Där kommer vi aldrig försvinna ifrån. Där, har vi, där är vi som har kontroll. Ni kan också följa oss på Rumble där vi finns men primärt frihetsnytt.se. Där kan även läsa våra artiklar. Men Eva, känner du dig redo att dra igång? Ja, och jag vill passa på att verkligen slå ett slag för de här fantastiska artiklarna som ni på redaktionen skriver. De är jätteintressanta och har du telegram så kan du följa oss där och få hela tiden de här artiklarna i ett nyhetsflöde. Och blir du betalande prenumerant så får du också de viktigaste nyheterna varje lördag via ditt mail och det kan du ställa in så att du kan få det här mejlet oftare eller mer sällan. Ja, ja, vi har en massa sociala medier faktiskt som man kan följa. Men jag tycker ändå att det bästa är att gå in på frisyn.se och ha det som en vana. För där, där kan vi inte bli borttagna. Då krävs det något extraordinärt. Men vi hoppar på nyheterna direkt då. Vi kommer att göra så här att vi kommer att gå igenom gårdagens nyheter men ta allting med Tucker Carlson eh, i slutet. För att eh, det blir lättare så helt enkelt. Så att eh, ja, ni tittar, håller kvar till slutet för att ta upp Tucker Karlsson för det är väl dagens och årdagens största händelse. Men vi börjar med någonting som du Eva, du som är lite äldre, tycker så mycket om. Det kom ut en, en studie som visar att det är mycket bättre att skriva med penna och papper än med dator. Det ökar inlärningsförmågan ganska drastiskt och... Eh, vad var det nu? Att man kommer ihåg bättre, tror jag. Mm. På grund av muskelminnet som man får då. Jag minns när jag studerade, då satt jag ofta, liksom många andra, och skrev ner stödanteckningar och liknande. Just för att man kommer ihåg lättare, helt enkelt. Och inte bara att läsa eller lyssna. Mm. Det blir ytterligare ett sinne som man får in den här informationen i. Mm. Och sen tror jag att det är bra för, ja, överhuvudtaget, för motoriken också. Ja, det intressanta tycker jag är att svenska skolresultat har gått ganska drastiskt neråt. Det har vi sett på alla PISA-undersökningar. Och samtidigt så har ju alltså, den nya teknikens inträde i skolan gått drastiskt uppåt. Eh, och jag, jag vet inte om det finns en koppling här. Men jag, jag skulle kunna spekulera i att det kanske är en anledning till det. Men det är mycket vanligare att man håller på med datorer, och paddor och telefoner i skolan idag. Än vad det är att man faktiskt har en bok som man sitter och vänder i så här och skriver ner saker i. Tror du det finns en koppling däremellan? Mycket möjligt. Det är kanske någon som vill forska på det här lite Det var ett väldigt diplomatiskt svar. Mycket möjligt. <laughs> ja, jag tror det. Jag använder väldigt mycket datorer men jag har också ett block faktiskt. Det har du sett ibland. Jajamensan. Det är i ordning och reda på dig. Mm. <laughs> ja, jag hoppar över till nästa nyhet. Och det här är väl en av gårdagens glädjenyheter. Det är att bondeprotesterna har spridit sig till Spanien och i regionen Katalonien där bönderna har mer eller mindre blockerat Eh, ja, ändå av eh, Spaniens största städer i, när, i närheten av Barcelona. Eh, vad, vad tänker du om det här? Det här är ju jättekul och jätteviktigt och jättebra. Eh, jag brukar betrakta Spanien som mitt andra hemland eftersom jag jobbade och studerade där under två års tid eh, mm. tidigare. Men eh, ju fler länder som hakar på den här viktiga trenden, desto bättre. Bönderna måste stå upp för sig själva. Men vänta, kan du spanska då? Si, sí, claro que si? Sí. <laughs> ja, sjukt. Ja, jag kan inte ett dugg spanska. Ja, vad häftigt. Ja, men vad coolt. Jo, men det jag tycker är bra om de här spanska protesterna det är faktiskt det att det visar ju att den här frihetsvågen som vi pratade om tidigare, att den sprider sig ännu mer. Och den fortsätter ju bara. Alltså, det är inte som de flesta saker som blossar upp och som dör ut, utan det fortsätter, fortsätter. Mer, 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 mer. I typ nästan alla länder i hela Europa. Men det jag tycker är som var intressant, som jag inte riktigt förstår med den här nyheten, det är att en av de här spanska bönderna som satt i sin traktor och skulle ockupera eller blockera den här staden han sa det att det är vanligt att stora affärer köper in billigare produkter utomlands ifrån och att då de inhemska bönderna inte får sina saker sålda. Jag förmår för att Spanien var ett, lågpris, alltså ett lågprisland där allt var billigt. Vem är det de köper ifrån? Jag tror att det ändrade sig successivt i samband med EU-inträdet och att det är väldigt stor handel med Sydamerika och Latinamerika. Ja, ja men det känns som att alla länder säger samma sak. Så här. Vi säger det, så här. våra bönder får inte sina saker sålda för vi köper saker ut. Men ja, ja. någon gång kommer säkert till den som är längst ner, att <laughs> alla köper ifrån. Ja, men jag tycker oavsett vad, det är väldigt positivt. Det, det, det känns riktigt härligt att se. Och vi skulle ju jättegärna vilja att man, vi, folket, ska kunna köpa direkt från bönder, men det är ju i princip omöjligt idag. Mm. Ja, faktiskt. Men det, det är inte helt faktiskt. för eh, Där jag bor så har vi en, här, en reko tror jag det heter. Mm. Där alla traktens bönder och, och odlare kommer en gång i veckan. Så kan man beställa kött, och, och, och mjölk och ägg och grejer. Mm. Där brukar jag köpa min mat. Ja, det är bra. Nej, det är förbannat dyrt, men det är mycket bättre Ja, mat. jag har hört att tyvärr är priserna väldigt höga. Mm. Och det ska de ju inte behöva vara om man kapar alla mellanhänder. Nej, men jag får faktiskt se saker där som jag inte ser i butiken. Jag köper ofta så här. Du knän och leder, alltså kokknän. Mm. Eh, jättegott, ja. det kan jag verkligen rekommendera. Wow, ja. det, där fick jag lära mig någonting nytt. Tack ja. för det, det tipset. Det ser ganska alltså, äckligt ut. Mm. Måste jag säga. Ett stort blodigt knä som man lägger upp i, i kastrullen och så kokar man det och så ska man dricka det. Där. Men det är gott och det är bra för kroppen. Mm. Men eh, vi hoppar på ett nästa nyhet. Då. Eh, på Island så finns ett nytt vulkanutbrott några mil från huvudstaden och det hotar bland annat, var det flygplatsen? sen? Och, ja. och även Reykjavik, ja precis. Det är ungefär fem mil från huvudstaden då, Reykjavik. Mm. Så att ja, vi, vi får hålla våra tummar för islänningarna så att de inte mår för dåligt där nere. Eller uppe blir det väl. Ja, och att inte allt för mycket av landet förstörs på grund av det här. Ja. Men, men bor man där får, det är det risk man tar. De har ju också mycket stor nytta av alla vulkaner och magma där. Ja, det är ju väldigt många anläggningar som använder just den värme som mm. den, ja, jordvärmen alstrar. Precis, så att det är inte bara dåligt, men det är en risk man tar om man bor på Island. Mm. Eh, vi ska titta på nästa nyhet och det, är, det handlar om Sverige och visitationszoner. Igår så höll regeringen en pressträff där man informerade om att man kommer införa visitationszoner. De har ju sagt det förut också, men nu verkar det vara mer klappat och klart. Och det som är intressant med det här är det är att man ska kunna alltså ta en hel, alltså egentligen en hel stadsdel. Låt säga att ja, men vi tar hela Vallentuna centrum blir en visitationszon. Och då ska polisen mer eller mindre utan motivering kunna visitera vem som helst. Och det är då för att komma till bukt med kriminaliteten. Men folk har också varit lite kritiska till det här. Och sagt att det här kan ju missbrukas, det kan bli diskriminering. Vad är din tanke? Jag, det kanske kan fungera lite avskräckande. Just för att man ska kunna då ta reda på vapen, eller droger eller liknande. Men jag tycker inte att man går riktigt på djupet. Det är många av de här kriminella som ja, får väldigt låga straff och får vara kvar i landet. Och Som vi sa tror jag för en vecka sedan, man borde utvisa inte bara den kriminella utan hela klanen. Mm. Jo, jag, jag håller faktiskt med det här. för Det, det var exakt det jag tänkte ta upp. Att, visst, det kanske är jättebra att man går till hårdare, alltså tar hårdare tag mot kriminella och visiterar dem ofta, sätter dem i finkan oftare. Men det är som att man hela tiden angriper symptomen till någonting. Men man går aldrig till roten till problemet. Men problemen finns ju där för att vi har importerat massor av människor som är kriminella. Vore det inte bättre att bara exportera ut dem där, eller vad heter det? återvandra de människorna, så att vi slipper problemet? Och då ska vi hela tiden lägga resurser, och, och, och manskap och pengar på att angripa symptomen. Jag tycker Det, det blir lite som att man, man missar målet hela tiden med den här typen av politik, där man heter angriper symptomen. Varför inte bara ta upp det verkliga problemet? Vi har importerat in människor som är kriminella. Nu måste vi se till att de försvinner härifrån. Exakt. Du kunde inte ha sagt det bättre. Nej. <laughs> för att, för att det finns ju också en risk med det som folk tog upp här. Det blir ju faktiskt att alltså staten och polisen får allt större befogenheter över vanliga människor. Det här kan ju missbrukas mot oss. Om jag säger att vi har en demonstration mot SVT och plötsligt så säger man att ja, hela SVT det är en visitationszon. Då kan de visitera alla oss. Och då kan man ju missbruka sådana här saker. Så att det finns en risk inför de här grejerna för det kan missbrukas mot oss oppositionella också. Och då är det väl bättre att gå direkt på roten av problemet och utvisa alla kriminella invandrare från början. Ja. Ja. <laughs> ja, ja. Vi, vi hoppar över en nyhet och går till nästa då. Får jag bara lägga till där att ja, det var det. väldigt bra eh, det här som hände nu på Irland. Att folk gick man ur huset och protesterade mot den massmigration som de har blivit påprackade och där som har drabbat den lokala befolkningen väldigt, väldigt kraftigt. till och med de som har dött. Och mm. Liksom i Sverige. Så att, eh, det här måste vi folket säga ifrån om. Mm. Ja, till slut här så hamnar det på oss folket och pressa våra politiker till förändring. Ja. Så är det. Så är det. Så är det. <laughs> Nästa nyhet då. Eh, det är regeringen eh, vill skicka militär till Röda havet. Eh, och det är de här Hutsi-rebellerna som håller på att attackera fartyg och då vill regeringen skicka dit svensk militär. Eller svenska båtar till och med. För att liksom, ja, få till bukt med de här uh, piraterna. Det jag tycker är lite intressant med det här, eh, för att strax efter vi släppte den nyheten så såg jag en annan nyhet från Försvarsmakten som sa att vi hade ingen aning om det här. Det här kommer inte att hända. Det är helt uteslutet. Så jag menar, regeringen säger att ja, vi, ska, vi ska skicka ner båtar. Så säger Försvarsmakten nej, det ska vi inte alls. Det visste vi absolut ingenting om. Det kommer inte att hända. Men Hur kan man inte ha eh, kontakt mellan två sådana parter? Kan du förstå det? Ähm, kanske det var alltför många riksdagsledamöter där som eh, var på droger <laughs> så att de inte kunde <laughs> kommunicera med varandra. <laughs> nej, vi ska... Ja, det, det, inte... det, det finns nog mycket kommunikation som behöver förbättras. Jo men en sån vital sak som vi ska skicka svensk militär och svenska båtar, svensk krigsmateriel ner till en mer eller mindre krigszon. Försvarsmakten själva vet inte ens om att de ska göra det. Nej, och varför ska vi göra det överhuvudtaget? Ja det är en bättre fråga. Ja. <här> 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 vi har väl nog med utmaningar i Sverige? Ja, och framförallt vad har vi med det att göra överhuvudtaget? Medan svenska liv och svensk krigsmateriel och svenska pengar har väl ingenting i Röda havet att göra. Nej, kan de inte använda de här resurserna till att kasta ut de, våra gängkriminella istället? Ja, ja men precis. Mm. Eller ge våra äldre en bättre, bättre pension. Mm, eller se till att vägar i Norrland är bättre snöplogade så att man ris slipper riskera mm. liv på den fronten. Ja, nej, inte ett enda svenskt liv så går till förlorat i någon krigszon där vi inte har någonting att göra överhuvudtaget. Tycker nej. jag. Nej, håller med. Där kan vi sätta punkt för det. Nu får regeringen lyssna på det och säga, nej nu är det stopp. Exakt. <laughs> ja, vi tar nästa nyhet då. Och det har att göra med banker. Svenska banker. Som delar ut rekordbelopp till sina kunder i samband med att de själva gör rekordvinster. Och det har att göra med att vi har ju en hård ekonomisk tid nu. Där våra räntor höjs, bolåneräntor bland annat. Och det tar ju rätt hårt på vanliga folks plånböcker. Alltså riktigt jäkla hårt. Det känner jag ju själv av som, som har ett hus. Eh, Inget bra val. Eh, men då får ju banken in massor med pengar. Som de i sin tur sen kan dela ut till, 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 till sina ägare i stora vinster. Och det intressanta här är ju det att Blackrock och Vanguard är ju storägare i SEB. Och det är Handelsbanken och Swedbank, vilket är de fyra bankerna som man har granskat här. Som gör då storvinster. Och det, det, alltså, jag tycker faktiskt att det är, ganska, det är ganska äckligt av bankerna. Att utnyttja folket och sko sig på folket på det här sättet och sen dela ut pengar till sina, till sina egna i princip. Alltså, eller vad säger du? Du har även staten som stor ägare i många av de här stora bankerna. Ja, just det. Så att de tjänar också pengar på folket, vilket de ju inte borde göra. Nej, nej det gör de redan. Alltså, räcker det inte med alla skatter vi har? Ja, precis. Jag tycker det är helt troligt. Nej, men jag tycker att det är, det är faktiskt riktigt, riktigt dåligt. Och jag tycker att... Alltså, jag vill inte för att staten lägger sig i egentligen så mycket i hur företag ska bete sig. Men jag tycker att är man sån sådant stort företag som många banker är, då måste man ju känna ett samhällsansvar också. Om man ser att många av sina kunder inte klarar av att betala in sina räntor och, och, och amorteringar, kan man inte sänka dem lite? Så att, så att vi får det lite lättare. Och visst, deras vinster blir lite mindre, men det är väl bättre än att folk liksom förlorar sina hus? Mm. Eh, jag ska, kan passa på att slå ett slag för landshypotekbank eh, som gör att eh, man som bankkund kan bli delägare i banken. Mm. Så det att är att där är inte samma... Eh, de ger alltså utdelning till eh, sina egna kunder, helt enkelt. Alldeles. Om man kvalar in på det. Ja, Så att, eh, det kan ni kolla in. Ja. Men vad är din kommentar kring det här? Du är nej det är, det är ju det är alldeles... Det, här borde bankerna ta ett större eh, då, samhällsansvar. Eh, så att man inte... Man ser till verkligen att sänka räntan så fort det går. När folket lider på det här sättet. Mm. Jo, men det låter så, så himla svårt, men det är inte så svårt. De kan ju bara sänka räntan. De, de, är, de har ju en marginal. De får ju pengar av Riksbanken som kanske ligger på den här... Säg vi betalar 5 och Sen så ger de oss, slutkunden 8%. De kan ju sänka ner det till, till 5,05% och ändå tjäna pengar. Absolut. Men de, de lägger på så mycket för att de kan. För det finns inga andra bank man kan gå till. Nej. Och vi i folket tvingas att betala. De kan om de bara vill, men de vill inte. Nej. Och sen har då, det, vi har mycket av en situation, Det vill säga, man utnyttjar att, man, att konkurrensen inte är fullständig. Mm. Nej, det finns i princip ingen konkurrens. Det finns bara pest, eller eller en skithög. Vad väljer man liksom? Precis, för det, det finns bara några få riktigt stora banker. Mm. Det är därför det är ändå bra om det finns några uppstickarbanker som man också kan eh, ha som alternativ. Mm. Men jag tycker vi lämnar bankerna så ska vi ta upp en nyhet om Disney och efter det så har du ett meddelande också till våra tittare. Men vi tar Disney först, den är väldigt spännande. Eh, Disney som, som du vet, och som ja, antar ni tittare vet också, ganska woke, eller politiskt korrekta. Och eh, det har man märkt senaste 10-20 åren hur det blir allt fler barnfilmer och filmer där det är HBTQ med. Och de ska blanda och ha sig. Och det, det, är, ja, det, det är ganska kulturmarxistiskt rent av. Eh, men det har inte heller gått så bra för dem. Utan de har ju gått med förlust ganska mycket. Och eh, nu senast så är det en de skådespelare som har fått sparken av Disney för att hon har haft fel åsikter. Men istället för att bara lägga sig platt på rygg och ta emot det så har den här skådespelaren bestämt sig för att nu stämmer hon Disney. Nu går hon och stämmer Disney. Och när hon gick ut och skulle säga det, att nu stämmer jag Disney, då kom Elon Musk och sa, jättebra, jag, jag är med, jag, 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 jag hjälper dig och jag uppmanar alla andra att göra exakt samma sak. Har ni blivit behandlade fel av Disney, stäm de jävlarna. Så att nu åker de ut för stämningar också och jag tycker det här är superpositivt. För det här visar ju någonting som jag har sagt ganska ofta tror jag. Man, man har en bild i huvudet av att alla de här storföretagen stor som finns i massor av olika länder, att de är så stora att vi inte ropar på dem. Men det finns verktyg som vi vanliga medborgare har. Vi kan rå på de här stora företagen om vi bara vill. Skicka in en stämning, ring upp chefen. Så jag tycker det här är jättepositivt. Och väldigt bra gjort av Elon Musk att stötta den här modiga kvinnan. Ja, han är också en frihetshjälte. Vilken grabb. Mm. Jag, jag tycker verkligen det. Är ja. Det finns ett annat bra exempel som jag och Viktor tog upp i en frihetsmorgon här, tror jag var förra veckan. Det var en, en förskola, en skola på Lidingö, där skolan hade planerat att ta in en, sån här, en, en dragshow. En dragqueen som dansar för barnen. Män som plötsligt till kvinnor. Eh, och det ville inte alla föräldrar så de bara ringde upp till läraren och sa, men vi, vi har ingen lust med det här, kan ni avboka? Och då gjorde de det. Alltså det var så lite som krävdes för att få bort det här ur skolan. Och det visar vilken makt vi egentligen har. Det är bara det att vi, vi tror inte ens på oss själva. Men om vi verkligen vill så finns det vägar att hindra sådana här sjuka saker. Skicka in stämningar, ringa, internetkriga lite. Eller hur? Och skapa kanske olika grupper eh, som kämpar. Jag vet att det finns grupper som kämpar mot eh, PFAS-giftet till exempel i mm. vattnet. Och det har blivit eh, väldigt framgångsrikt. Eh, så att det går att göra saker och ting. Mm, det går i allra högsta grad. Jag tror att det största hindret ligger i vår egna huvuden. Vi tror att vi inte kan påverka. För vi, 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 vi tror att våra fiender, eller våra fiender är så stora och, och så oantastliga, men det är de inte. Och det är just därför som vi har skapat den här plattformen Frihetsnytt. Just för att förändra i rätt riktning, för att vi, folket, måste engagera oss. Så att om du vill vara med och bidra till att vi kan fortsätta vår verksamhet, se till att skänka en gåva på kanske 20, 50, 100 kronor. Vi är tacksamma för allt som vi får. Och tack igen till alla som har bidragit. Vi är otroligt, otroligt tacksamma för det. Mm. Där kan jag också nämna det att till skillnad från eh, övriga etablissemangsmedia och, och alla andra så vi bygger helt och hållet på våra läsare och lyssnare. Så de som gillar det vi gör och de som skänker gåvor, det, det är tack vare er som vi finns. Vi, vi har inga statsbidrag att ta pengar ifrån. Nej, det, vi har ju inte det. Och eh, jag vill passa på att tacka också alla som är betalande prenumeranter. Eh, jag har pratat med många av er. och vi är otroligt tacksamma för det är också ett väldigt, väldigt fint stöd och som ger också kontinuitet. Så tack. Ja, Med det sagt ska vi hoppa över till vår näst sista nyhet innan vi tar Tucker Karlsson. Och det är Försvarsmakten som säger nej till en vindkraftspark i Bottenviken. Eh, och var var det det låg någonstans? Det är vid Nära finska gränsen. Just det. Och anledningen att man gör det är för att Försvarsmakten säger att men här har vi försvarsanläggningar och det hindrar vår försvarsförmåga. Och om det är bra eller dåligt, det, vet, det kan du lite mer om tror jag. Jag, jag, tyck, jag är ju emot vindkraft just av miljöskäl och även ekonomiska skäl. Det visar sig att när man väl behöver el då blåser ju inte de här vindkraftverken oftast. Och sen att det är väldigt mycket kemikalier i de här vindkraftsbladen Plus att fåglarna blir väldigt, väldigt påverkade. Ja, de blir väl mosade? Ja. Och kapade, liksom. Ja, det är jättetragiskt. Ja, det är tragiskt. Mm. Det är... Så det är vindkraftverk, bort. Ja, jag har inte så mycket att säga om alltså, vindkraftverk. Det jag har förstått i alla fall är att de är, ganska, de är inte driftsäkra. Man, man vill ha något som funkar dygnet runt hela tiden, inte något som är beroende av liksom, vädergudarna, vilket vindkraft tyvärr är. Men, ja. Det var väl bra för Försvarsmakten då. De har sagt nej nu sju av åtta gånger faktiskt. Mm. Jättebra. Tack. Nu ska vi gå in på det som är gårdagens och dagens största nyhet. Tucker Karlsson har varit i Ryssland, eller är i Ryssland. Han har intervjuat Putin. Han har släppt intervjun. Och vi har skrivit en artikel om det på Frihetsnytt som vi la upp tidigt i morse. Eller vår chefredaktör upp den. Och det här, kan man säga att det här är den största intervjun någonsin på i alla fall 50 år? Ja, det är ju otroligt glädjande att äntligen få höra Putins egna ord mm. eh, då, i en västintervju. Ja, jag tycker det är fantastiskt. Alltså, jag måste säga det. Jag tycker det är helt fantastiskt. Jag är verkligen ingen Putin-fantast, Men jag tycker det är helt fantastiskt. För vi har ända sedan kriget började, var det tre år sedan? Nej, är det tre år sedan? Två år sedan. Oh, vad pinsamt. Nu kommer alla att kommentera det här. Två år sedan. För två år sedan. Har vi bara fått höra en enda röst om den här konflikten? Alltså, de har ju spärrat eh, Russian Today. Det går inte att se på från Europa, till exempel. Vi har bara fått höra en enda röst. Vi, vi, vi har inte fått se andra sidan av det här kortet. Vilket har skapat en extremt skev grund för folket att bilda sig uppfattning på. Eller hur? Och nu får vi äntligen höra andra sidan. Jag tycker det är helt fantastiskt. Han är en frihetshjälte, tackar. Eh, ja, och att det, man ska behöva då åka till Ryssland för att få den här intervjun eh, för att kunna få fram den här informationen. Jag tycker det är helt absurt. Det visar mm. ju på hur man verkligen censurerar eh, då, vissa delar av världen. Mm. Så, som jag förstår nu så är det andra medier som har kontaktat Putin, att, vi, att, att de vill ha en intervju. Man har sagt nej eh, för att han säger att ni kommer att ge mig en, en rättvis chans att föra fram min bild. Och som jag förstår så var det ett av Tackers eh, argumentet att han släpper intervjun os alltså oklippt. Eh, och det kanske var därför Putin ställde upp. Mm. För att han var ärlig och sa att du får fan i en bild till 100%. Mm. Har du själv sett intervjun? Nej. Nej det, inte jag, jag, jag ser, det, jag ser det, det ska framåt. bli fredagsnöjet. Ja, <laughs> Men igår då så tog vi upp bland annat hur alla gammelmedier går till attack mot eh, Tucker Carlson. Och det var då Viktor och Sven som tog upp det i ett program. Sen så gjorde jag, Viktor och Tobbe en analys om vilka metoder de använder för att smutskasta attacker. För det har vi ju sett nu att innan intervjun ens släpptes så var de ju jätte på Tucker. De kallade han, men du är ingen journalist, du är en propagandist, du är en putinist, bla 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 bla. För de är ju så rädda för att det ska komma ut till folket. Och det märks verkligen. Vad släppte vi mer om Tucker? Är det kanske var allting vi släppte om honom. Det var en hel del. Men vad, vad är din eh, tagning till grund, säga, som din sammanfattning. Eh, det ska bli jättespännande att se intervjun. Jag tycker det är väldigt skrämmande och väldigt avslöjande att man inte har fått höra Putin speciellt mycket eh, överhuvudtaget. Så att det här är stort. Det är verkligen stort. Det är den största intervjun på väldigt, väldigt länge och jag ser verkligen fram emot att få se den. Eh, men ja, i, i natt var jag tvungen att sova tyvärr så jag kunde inte se den när den släpptes. Men den ska vi kolla på. Men eh, ja, det kanske var allting vi skulle ta upp idag. Eller det var nog allt vi skulle ta upp idag. Eh, Någonting du vill säga till tittarna innan vi rundar av? Eh, nej, tack så jättemycket. Vi märker att vi får fler och fler eh, tittarsiffror. Eh, så att det är väldigt, väldigt fint. Och sprid gärna, tipsa gärna andra om den här kanalen. Och gå framförallt in på hemsidan, frihetsnytt.se. Mm. Och det jag vill också säga till er tittare, att en anledning att vi hela tiden ber er kommentera är dels för att det är väldigt kul att få feedback på det vi gör. Och det är kul också att få, få massa förslag på vad ni tycker vi ska ta upp eller saker vi säger fel. Men en annan anledning är också att ju fler människor som kommenterar och delar eh, Youtube-filmen desto högre upp kommer den i Youtubes algoritmer. Så ju mer ni kommenterar, desto mer hjälper ni att sprida filmen för att då kommer den upp i Youtubes eh, flöden lite här och var. Så att, kommentera gärna som galningar och dela som galningar för det hjälper oss att få våra filmer att bli ännu större. Men med det sagt, tack till er tittare och tack Eva.